Jag har alltid varit kreativ och tekniskt intresserad. Det har alltid legat varmt om hjärtat och hade min pappa som en förebild, en jobb på Scania. Det var en kompis som tipsade mig om Scania. När jag har väl börjat på Scania då kändes det som en trickföretag. Jag tar hand om en polermaskin som polerar kamaxlar och sen avsynar jag väl dem för att kontrollera kvalitet på dem. Efter jag har gjort min kvalitetskontroll så skickar jag axlar vidare till monteringen. Det är som en stor familj skulle jag säga. Alla är liksom glada och positiva mot varandra, alla är schyssta. Man kan få många olika utbildningar via jobbet. Exempelvis kan man gå CNC-kurser, robotteknikkurser, handledarutbildningar. Så det finns många möjligheter att utvecklas.